Lejonet Leo och stjärnhimlens hemligheter. Morgonäventyret. I den gyllene savannen, där solen strålade och gräset dansade i vinden, bodde lejonet Leo. Han var inte vilket lejon som helst, för han hade nyfikenhet större än savannen själv. Tillsammans med sina två bästa vänner, den modige Chabo Chokon och den smarte Pelle Papegoja, utforskade Leo varje vrå av sitt vidsträckta hem. En morgon bestämde de sig för att tävla om vem som kunde hitta det mest spännande föremålet. Chabo, modig och orädd, rusade iväg utan att tänka sig för. Pelle, å andra sidan, flög försiktigt och högt för att få en bättre överblick. Eftermiddagens mysterium. Efter timmar av sökande samlades de under ett stort bäobabträd. Chabo hade hittat en skimrande fjäder och Pelle hade upptäckt en ovanlig sten som glittrade i solen. Leo, däremot, hade inte hittat något. Han kände sig lite ledsen, men hans vänner tröstade honom. Det viktigaste är inte vad man hittar, utan äventyret man upplever, sa Pelle klokt. Kvällens funderingar. När solen började dala och himlen målades i nyanser av orange och rosa, lade de tre vännerna sig för att vila. Leo tittade upp mot himlen, där de första stjärnorna började tindra. Vad finns där borta, bakom stjärnorna, undrade han. Tjabo skrattade och sa, kanske nya äventyr, Leo. Pelle, alltid den tänkande, funderade djupt. Kanske finns det världar som liknar vår, men ändå helt olika. Drömmarnas natt. Den natten drömde Leo om stjärnor som talade och månar som sjöng. I drömmen reste han till en plats där allt var möjligt, där äventyr väntade bakom varje stjärna. Och när han vaknade, visste han att varje natt skulle bära med sig magi och möjligheter. Han lärde sig att även om man inte alltid hittar vad man söker, kan drömmarna föra en till stjärnorna. Chabos tapperhet. Nästa morgon vaknade Leo till ljudet av Shabos entusiastiska röst. Låt oss utforska flodens förbjudna dal. Utbrast han. Trots sitt mod hade Shabo aldrig vågat sig dit ensam. Leo och Pelle, upplyfta av Shabos tapperhet, följde med honom. De tre vännerna stötte på utmaningar längs vägen, som djupa raviner och tät vegetation, men mod ledde dem framåt. Pelle använde sin klokhet för att hitta säkra stigar och Leo med sin nyfikenhet upptäckte gömda skatter längs vägen, färgglada fjärilar och sjungande fåglar. Pelles problemlösning. På eftermiddagen, när skuggorna blev längre, hittade de sig i vilse i en labyrint av högt gräs. Här visade Pelle sin verkliga intelligens. Han flög upp i luften, observerade mönstren nedanför och ledde sina vänner ut ur labyrinten. Leos beundran för sina vänner växte och han insåg att var och en av dem hade något speciellt att bidra med. Leos lektion. När kvällen närmade sig och de tre vännerna återvände hem funderade Leo över dagens äventyr. Han insåg att även om han inte alltid var den modigaste eller den smartaste, var hans nyfikenhet och förmåga att uppskatta det lilla i livet lika viktigt. Leo lärde sig att varje vän hade sina egna styrkor och att tillsammans kunde de uppnå fantastiska saker. Han såg upp mot himlen. Nu fylld av en djupare förståelse och en känsla av tillhörighet med sina vänner och den vidsträckta savannen. Drömmarnas återkomst. Den natten drömde Leo ännu en gång om stjärnorna. I sin dröm reste han till stjärnhimlen, där han fann en värld av ändlösa möjligheter. Shabo och Pelle var där också, och tillsammans utforskade de galaxer och träffade varelser av ren ljus och energi. De lärde sig om världar där alla levde i harmoni och där varje varelse bidrog med sina unika talanger och gåvor. Leo förstod att även om de var olika, var de alla viktiga delar av en större helhet. Morjinens uppvaknande. När morgonen grydde och Leo vaknade, kände han sig fylld av ett nytt syfte. Han bestämde sig för att dela med sig av sina erfarenheter och drömmar till de andra djuren i savannen. Tillsammans med Chabo och Pelle började han berätta historier om deras äventyr och lärdomar. Djuren samlades runt om, lyssnande och förundrade. Leo, Chabo och Pelle blev kända som de visaste och mest äventyrliga i savannen, alltid redo att utforska och lära sig något nytt. Stjärnhimlens gåva. Med tiden blev Leos drömmar och berättelser en del av savannens arv. Nya generationer av djur lärde sig att tro på sig själva, att uppskatta sina unika gåvor och att alltid sträva efter att lära sig och upptäcka mer. Och varje kväll, när stjärnorna tindrade på himlen, påminde de djuren om Leos, Chabos och Pelles äventyr, en påminnelse om att magi och möjligheter alltid fanns där, bara man tittade noggrant nog.